Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av min vlogg. Inga roliga skits eller intro den här gången. Och jag säger det redan nu att det här kommer inte bli en rolig vlogg överhuvudtaget. Men jag känner att jag måste liksom få berätta det så att ni vet liksom. Det är nämligen så att i söndags förmiddag så hände det något väldigt, väldigt tråkigt och jobbigt. Fortfarande lite jobbigt att prata om det faktiskt. Men det är så att i söndags förmiddag så på Hallands sjukhus så somnade min mamma in. Hon är död. Kommer aldrig mer tillbaka. Och jag är just nu hos min syrra nere i Skåne. Och nej, jag kommer vara här i några dagar. Sen kommer jag åka hem igen, men jag behöver nog vara här några dagar. Men nej, ni vet, efter att någon närstående har dött så går man igenom olika stadier. Jag vet inte, men det känns som att jag i princip har gått igenom de stadierna. Kanske lite för fort för mitt egna bästa, men har gått igenom dem. När syrran kom hem från sjukhuset och berättade, då var det bara chocktillstånd. Nej, man kunde inte tro det överhuvudtaget. Jag satt bara och stirrade hela vägen ner hit. Bara stirra. Sen när de andra då fick reda på det så blev de ju precis som vi, väldigt ledsna. Och när de då blev ledsna, då brast det för mig också. Tårarna kom väldigt mycket. Och sen efter det så var jag tvungen att ringa och berätta det för pappa också. Men när jag gjorde det, då kom både det sorgsna stadiet och det ilskna stadiet efter någon sportgång. Det kom på samma gång då. Det sorgen av att hon faktiskt var borta liksom. Men också ilskan på mig själv. För att tidigare så har min mamma var en riktig krigare när det gällde sjukdomar och sånt. För hon har överlevt magcancer faktiskt. Alltså, hon har överlevt cancern. Tyvärr innebar det att operationen som hon gjorde betydde att hon bara hade en tredjedels magsäck kvar och plus mycket mindre tjock och tunn tarm än vad vi andra har. Så det var ju väldigt svårt att få i sig mat och sånt, men hon överlevde i alla fall det. Hon sa det till mig att en av anledningarna till att hon överlevde och kämpade på för att klara sig igenom det, det var för att hon ville se mig lyckas här i livet. Och allt jag tänkte på då, det var ju liksom körkort, jobb, flytta hemifrån. Och det var därför jag var så arg också när jag pratade med pappa då. För jag var väldigt arg på mig själv att jag hade misslyckats med det. Jag hade misslyckats med att lyckas helt enkelt. Och jag kände ett riktigt, riktigt hat mot mig själv då. Det visade sig senare att mamma kanske hade haft en annan uppfattning än vad jag hade om att lyckas. För som sagt, jag tänkte ju bara på det här praktiska jobb. Flytta hem från körkort och allt sånt. Men hon, från vad min syrra hade förstått så var faktiskt mamma nöjd med mig. För
Syrran berättade att när hon och mamma hade pratat så hade mamma sagt att jag hade blivit mycket bättre på att prata. Liksom allmänt och till och med prata med syrran och så. Medan förr i tiden så hade jag inte sagt ett ljud ungefär. Jag hade liksom bara svarat kanske ja eller något sånt. Men tydligen så nu pratar jag liksom mer öppet. Pratar om grejer som jag kanske inte hade pratat om annars alls överhuvudtaget. Och i allmänhet bara prata mer. Samt att hon var jättenöjd med min insats när det gällde att sköta om hushållet och allt sånt. Så tydligen så hade hon en annan uppfattning än vad jag hade om vad det faktiskt innebar för mig att lyckas. Och hon var tydligen nöjd. Men jag kan ju själv känna att jag inte var nöjd. Men sånt är det. Så jag har helt enkelt ingen mamma längre. Och hon skulle bara fyllt 60 till nyår. Så hon dog för ung. Och jag vet att jag, en 20-åring som förlorar min mamma, kan framstå som lättmjölk jämfört med när andra förlorar sin mamma. För han hör ju om personer som har förlorat sin mamma när de var någonstans mellan 0 och 10 år liksom. Vissa kan förlora sin mamma redan vid födseln. Men det känns jobbigt faktiskt att förlora min mamma så här tidigt. På grund av att jag är van vid att hon är där alltid ungefär. Hon har varit med mig i 20 år nu. Men nu tog det slut. Hennes kropp orkade inte längre. Först hade hon ju den cancern. Och den överlevde hon ju. Men lite senare upptäcktes det att hon hade 1,5 liter vätska i ena lungan. Så att i princip bara ena lungan funkade. När hon fick reda på det förstod man ju varför hon inte kunde gå upp för en trappa utan att bli andfådd liksom. Men de tömde ut vätskan då. Men sen på röntgen visade det sig att hon hade lite vätska kvar. Och det var planerat att hon bara skulle in, tömma ut den sista vätskan och sen åka hem igen. Men medan hon var på sjukhuset och andra omgången med vätskan. Så först gick det segt och ta ut vätskan. Så hon fick stanna längre. Sen blev det bara värre och värre. Hon, på slutet så hade hon dels vätska i båda lungorna. Där det liksom hoppat från ena lungan till andra också. Samt att kroppen hade aktiverat en försvarsmekanism mot detta. Vilket är att skapa bindväv i lungorna. Vilket gör det svårare att andas också. Ovanpå det så hade kroppen varit så liksom stressad rent fysiskt. Det hade blivit sån stor press på kroppen. Så att det hade bildats ett magsår i magen på henne. Som då läckte lite blod. Så en natt när hon var uppe så kände hon att hon inte kunde stå på benen. Var yr och alldeles jättevarm. Och det var för att hon hade tappat blod då. Och det var då det började verkligen gå utför. För hon hade extrem slemhosta också. Och fick då upp blod blandat med slem. Sen så var det så att hon hade väldigt svårt att andas. Typ jag var där i fredags och i lördags ja, var jag där. Och från början var det då så illa så att hon var tvungen att ta tre andetag. Väldigt djupa andetag mellan varje ord i princip. Samt att hon inte hade sovit på 48 timmar då på grund av alla problem.
Så direkt när vi kom dit sa hon, jag orkar inte. Och hon ville egentligen att vi skulle gå därifrån. För hon behövde liksom vilan och det. Sen då på kvällen så sa vi liksom hej då och sånt och vi ses imorgon. Och så gick vi. På söndagen kände jag att jag behövde göra en massa sysslor hemma. För det behövdes verkligen. Så syrran och låtsaspappa åkte in då som vanligt. Och det var då hon dog. På förmiddagen där. Och det är jättehemskt att hon är borta. Men det som får det att åtminstone kännas lite bättre, även om det fortfarande känns hemskt, är att hon i princip valde det själv. För hon sa det att om det någonsin blir så illa så att jag behöver hjälp av maskiner för att kunna andas själv, så stäng av det. Liksom stäng av dem och låt mig dö. Och det var det slutade med. Att hon behövde en maskin för att ens kunna andas. För hon kunde inte andas själv. De hade skickat ner röntgenbilder till thorax i Lund. Där operationen var tänkt att äga rum. Där de skulle öppna upp och ta bort resterande vätska och allt sånt. För det var planerat att hon skulle gjort det för en vecka sedan ungefär. Åka till Lund. Men det blev inte av på grund av att hennes hälsa försämrades. Men de sa det där nere i thorax, att där nere i Lund då, att det finns ingenting vi kan göra. Absolut ingenting vi kan göra. Så nej, de fick helt enkelt stänga av maskinerna. Så de stängde av syrgasen och de stängde av medicinen som höll upp hennes blodtryck. Sen somnade hon in fridfullt. Så man kan väl i alla fall, även om det känns svårt att glädja sig åt något i det här, så kan man ändå vara lite glad över att hon inte hade ont när hon dog, utan hon somnade väldigt fridfullt in. För i lördags när vi var där så kämpade hon riktigt med andningen, alltså verkligen kämpade med den, kunde inte få luft. Så det är som man brukar säga när någon går bort. Hon har det bättre nu. Och det var sant, för att helt brutalt och hemskt, hur hemskt det än är, så var det skönare för henne att dö än att behöva kämpa med den andningen. Och vi som såg hur hon var i lördags, vi kan alla känna så att nej, för hennes del så var det bättre att hon fick somna in än att behöva verkligen kämpa med att ens andas. Oavsett vad de hade gjort på sjukhuset så hade hon tyvärr dött i vilket fall som helst. Så det fanns inget man kunde göra åt det, helt enkelt. Hon skulle dött i vilket fall. Hade hon bara fått bort den där jävla vätskan från början så kanske det hade funnits en chans. Och det enda jag är arg på med dem på sjukhuset, för de har varit jätteduktiga och sånt. Men det enda jag känner ilska över gentemot dem, det är att de hela tiden har sagt att vi hittar inga canceraktiga grejer i lungorna överhuvudtaget. Hon hade tidigare haft cancer i magen. De hade kollat flera gånger. Hon hade ingen cancer kvar i kroppen, tydligen. Men sen så nu när hon dog så uppdagades det ju att hon faktiskt hade cancerceller i lungorna. Så hon besegrade först cancern. Men sen var det ändå den som fick henne att dö. Så är det. Tyvärr. Så om jag inte liksom svarar på kommentarer eller laddar upp något sånt där. Jag har i alla fall laddat upp de sista avsnitten av
Pokémon Emerald och Wind Waker. Men som ni vet så jag gör en vlogg nu, men det kan faktiskt dröja innan nästa blir, och det kommer nog dröja ett tag innan första avsnittet av min nästa Let's Play dyker upp. För jag känner att jag behöver kanske lite tid nu. Bara liksom tänka. Och ni kanske undrar varför det inte ens kom en tår när jag pratar om att min egna mamma precis har avlidit. Så är det precis som jag sa där i början, att liksom all sorg och sånt fick jag liksom ut igår. Och nu så har jag liksom, dels har jag kommit över förnekelsestadiet, för jag har accepterat att hon faktiskt är borta, kommer aldrig tillbaka. Och att det inte fanns något de kunde göra, så det hade slutat så här i vilket fall som, och att det inte finns något jag kan göra åt det. Hur svårt och hårt det än är så har jag accepterat det. Sorgestadiet är över. Då jag vet att hon faktiskt har det bättre nu än vad hon hade de sista dagarna där. Jag vet, det låter också jättehemskt, men tyvärr är det så att hon faktiskt har det bättre nu. Oavsett hur illa det är. Sen så ilskan över mig själv då, och över sjukhuset, har jag också liksom kommit över, för jag inser ju själv att jag kan inte skylla på sjukhuset, för de har verkligen varit jätteduktiga och gjort allt de kunde. De har liksom, om mamma har behövt något så har hon liksom fått det, och de har hjälpt henne så mycket de bara kunde. Så jag kan inte klandra sjukhuset. Visst, man kan ju säga att de missade de cancercellerna, om det nu fanns cancerceller i lungorna. Att de missade det kunde jag varit arg över. Men jag känner samtidigt att det är nog inte alltid så lätt att upptäcka sånt faktiskt. Så jag tänker inte gå runt och vara arg på dem. För jag känner att det enda det skadar är mig själv. Att bara gå runt och vara arg på det. Så, jo. Det är därför jag verkar helt neutral nu. Är för att liksom jag har inte kommit över hennes död på det sättet. Men jag har i alla fall kommit över de där stadierna. Sen får vi väl se. Man vet aldrig med mänskliga känslor, att ibland kan det verka som att det har gått över liksom. Man är inte ledsen mer, man är inte arg mer, och man lever sitt liv normalt. Men ibland, om man blir påmind om den personen på något vänster, typ kanske ser fåtöljen där hon brukade sitta och läsa tidningen, man gick in och kanske berättade att ja, det ser ut att vara lite blixtar där borta. Eller kanske, åh, jag såg en söt igelkott i trädgården, eller något sånt. Nu kan man gå in genom dörren och förvänta sig undermedvetet att hon sitter där och nu har jag något att berätta. Men så sitter hon inte där. Och liksom likadant om man ser grejer som den personen ägde, kan det också bara fullständigt balla ur med känslorna. Det vet man ju aldrig. Men för stunden så mår jag bra, och det känns bra på det sättet att, som sagt, som jag sa innan, hon har det bättre nu. För de senaste 2-3 åren har varit ett helvete för henne. Så jag kan liksom helt acceptera det faktum att hon har det faktiskt bättre nu. Även om det är kämpigt. Men nu vet ni, som det inte dyker upp något på kanalen på kanske 1-2 veckor, så vet ni exakt varför. Jag ska försöka att gå tillbaka till att vara samma gamla glad och sur, så fort jag bara kan. För jag älskar det här, att göra video och ladda upp dem till er. Och särskilt nu när jag är färdig med OTV och Emerald, så kan jag gå vidare till nästa Let's Play som
kommer bli den första rättsplayen jag blir nöjd med. Så jag vill tillbaka på banan så snabbt som möjligt. Men bara så ni vet att det finns en viss risk att det kan dröja. Men nu vet ni i alla fall. Så där är glad och sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.